Ja, då var årets semester inledd. Får vi se var det bär hem. Norrut går det, men närmare bestämt var vet vi inte ännu. Vi får se. Ja, semesterns första utefika. Jag tackar jag. Svensk campingsemester. Sommar ska det visst vara. 10 grader ute. Regnigt. Uff. Ja, nu ska vi titta in och se vad som händer där i tältet. Nu är det full gång på kvällsbestyrerna. Bädda och fixa inför nattens kyla. Mitt ute ingenstans så hittar vi denna fina trädgårdskonst. Till solbrända fina bilar. Läckert. Kustvägen håller vi på att köra nu. Det kommer varningsskylt för björn. Man kan alltid hoppas. Galtströms bruk. Anlades 1672. Lades ner 1918. Sundsvall från ovan. Jättefin utsikt över Sundsvall här. Vattendrag. Kvarnforsen heter detta. Brant som tusan. 135 steg uppåt. Det är inte bara husen som är fint målade här uppe igenom. Alla hällristningar som är nere vid Lämnforsen också.
Sorsele gruva. En gruva som var igång mellan 1965 och 1983. Fältspat och kvartsbröd man är. Resa fortsätter. Nu har vi kommit in i Jämtlands län. Vi är på väg upp till Strömsund. Jätten Jorm som står i Strömsund. Den är ju från Beppe Wolgers och Per Åhlins film om Dunderklumpen. Laxviken. Det är helt magiskt. Den glädjen som varar regnet här istället. En kontrast till igår. Det här är också vackert. Alldeles stilla. Alldeles tyst. Återigen ett sånt här vackert ställe. Den här gången på väg mot norska gränsen. Nu har vi kommit till Östersund. Och vid Frösön. Bron över till Frösön här. Ja, nu lämnar vi Östersund. Sandviken, alldeles för Östersund. Kör väl över Flatrullet, det måste ju nästan göras. Det är fint där öppet, så det blir en sväng där. Vilken dag i ordningen är det när vi åker? Elfte dagen vi är ute. Ska nog kunna bli ett par dagar till. Ja, på väg från Östersund och upp i fjällvädringen. Hör du det som står och snurrar i fjärran? Det förstör ju allting. Campinglivet kan vara hårt ibland. Sitta i bilen och äta. När regnet kommer. Dags att tvätta av kärran. Grusvägarna sätter sina spår. Ja, dit kom vi. Vi har kört Vasaloppet med bil nu, men vi kom inte längre till Mångsbodarna. Nu har man dragit snöret här så att ja, det blir att gå ut på stora vägen igen här. Nu har vi kommit in till Näsberget som ligger i Värmland. Brattfallet.
gammal fin stenbro här över vattenfallet också. Byggd någon gång i början på 1920-talet. Känslan har kommit lite vilse när man är ute på åkrarna och kör, men helt i sin ordning är det. Tror jag. Att sova på logen har fått en ny innebörd. Ja, 290 mil och 14 dagar senare igen så är vi tillbaka på Solrosen.